Nej men. Tjena, tjena. Nu har det varit tyst. Ja, jag tyckte jag hade mörkt. Nyss, nyss var alla här och sen var ingen här liksom. Är det en gris där borta också? Mm. Där, ja. Ja. Alltså, vad är det som händer? Nej, alltså... Nej, alltså jag ska inte nämna några namn, men det är vissa som är lite sus. Kanton är lite... Okay, definitivt säga Kanto är ju definitivt inblandad. Mm, han är ju lite biased till den där. Han tycker att det är bättre att vi byter ut mor och morfar och grejer. Ja, där är det också en. Man bara kollar någonstans så ser man en gris borta i horisonten. Den såg jag. Måste ha fast den där jäkla klottaren. Hörru du! Du har inte sett någon som har klottrat lite? Nej. Och du har inga idéer vem det kan vara, eller? Jag Sprin och Kaftan har ju pratat lite om en grej, men jag vet ju inte ifall ni går att lita på. Jag går ju fan runt med mormor och morfar merch lite. Ja, jag litar alltid på allting som har med mormor och morfar att göra. Alltid varit lite sus på den där kanotbåten. Vilka är ni två vänner med i stan? Ja, jag och Plankis. Chips kanske. Jaha, är det era enda vänner? Mm. Ja, och alla mina plankor. Alltså, ris kan jag ändå lita på och Plankis är ganska säker på vilken sida han står för. Nej, jag tror jag vet vad han står för i alla fall. Men det är mer typ för man kan lita på sprayen mer. För det känns som att sprayen kanske är en sån här secret spy liksom. Men det är ju sprayen jag har fått informationen i. Han har ju varit lite så här på båda sidorna om man säger så. Han har varit lite så här vacklande fram och tillbaka vem man ska lita på. Mm. Vi kan gå till Kaftan istället. Just det. Mitt Kaftan. Fina hus. Ja, men det är så långt ifrån och öppet. Inga väggar. Man ser det här har inte sett förut. Ja, så här var all around glas. Så kan man bara se ifall det är någon som är en millimeter nära så... Exakt. Riktigt snygg, öppen plan. Alltså det är liksom så här, står man här och det börjar brinna liksom typ precis vid ingången, då kan man bara gå ut här. Ja, exakt. Fan, du är skitsmart. Tänk om så här skelett och grejer kommer, då kan de, ifall de kommer härifrån, då kan du bara springa ut på andra sidan. Liksom. Exakt. Det... Jag gick fram till Sprin för ett tag sen och så kommer det en människa hit. Mm-hmm. Hej! Tjena! Hej, hey, Kaftan. Har du äntligen tid att bygga ditt egna hus? Ja, typ. Han tänker på sån här öppen planlösning med så här inga väggar. Ja, för jag hade velat beställa dig för ett jobb. Okej. Visst. Vad är det för jobb då? Jag hade velat bygga en så här utedojo där det är liksom ändå väggar runt. Så i mitten av byggnaden så är det liksom där man står och tränar liksom. Och sen är det uppe ett tak ovanför det. Och sen kan man liksom gå runt i grejerna runt omkring. Okej. Okay. Ja, visst. Jag håller på just nu bara med ett kasino till Kanto, men... Ja, just det. Ja, det är det kasinot. Det kan man se om man ser ifrån. Ja. Jag antar att jag kan ta det efter den beställningen. Ett kantino. Där ovanför salonen härifrån så ser du en liten grej sticka upp där. På berget? Och jag ser ett bakhus. Det är kantinot. Plankister och hoppar upp från Ikea. Ja. Ja, men Marcus, du ser ju bra ut och sånt och det börjar bli mörkt. Så du kanske ska sticka hem. Ja, ni vill bara inte prata med mig. Ja, okej. Ja. Nej! Du ser bra ut! Ibland. I alla fall. Vart var vi? Vet du vilken sida Marcus står på? Mm, han har snackat mycket med borgmästaren. Han har ju så här snabbrillä till liksom borgmästarens hus bara för att mitt är så nära. Så ibland kan man så här höra saker inom springorna i huset liksom. Och det är lite konstigt att det inte är några klotter på salonen.
De liksom, de enda byggnaderna, det är inte något klotter på, är liksom de byggnaderna som de som är mest respekta liksom styr. Då salonen och kasinot har ju inte byggts upp än, men Kantos hus, fängelset, liksom borgmästarnas hus, det är liksom, de har inte blivit klottrade nå, medan våra andras hus har blivit nedklottrade, och det är lite sus. Men vi får se. Då vet vi i alla fall vart vi står i världen, om man säger så. Yeah. Om vilka det inte går att lita på. Så jag skulle säga Kanto, Marcus och borgmästaren går inte att lita på. Och Hult är liksom in between. Det kan vara risky att lita på han bara för att han har så pass nära relation med både Kanto och borgmästaren. Liksom. Mm. Jag tänker mer att Hult kanske inte vet någonting än. Mm. Jo, precis. Så han har inte valt sida än. Och hur är det med Sprain då? Sprain verkar vara på den sida, men vet ju heller inte om han är någon spion för Kanton. Jag vet ju att Sprain var ju mycket med dem förut. Ja. Och liksom var med dem och sprängde inte deras hus och grejer. Men jag vet inte, Sprain har alltid varit lite emot det, tror jag. Men man vet ju aldrig vilken sida han står på. Liksom. Alltså, han säger att han liksom är emot krisen nu. Men det jag sagt förut med att jag känner de flesta i den här byn, så har jag erfarenhet av att jag har vissa saker som jag kan misstänka Sprain för. Men samtidigt så, jag vet inte, han verkar ju inte veta vad det är för gris. Nej, och han verkar inte heller liksom avguda den lika mycket som en viss annan sheriff liksom. Exakt. Han verkar ju vara helt besatt av den. Mor och morfar när de blev utbytta. Han tyckte det bara var bra att de blev utbytta liksom. Ja. Och det är lite suspekt. Ja, musik! Okej. Det här är party! Yeah. Yeah. Det här är party. Det var det vi tänkte kalla på. Du behöver köpa... Här, du behöver köpa licens för ditt företag. Jag behöver din hjälp också. Ja. Vad sa du? Du behöver köpa licens. Lärare. För vadå? För din butik. Din hattmakarbutik, ja. Ja, Kraften ja, behöver också betala licens. Va? Har du öppnat din shop ännu? Nej. Har du öppnat din shop? Ja, problemet är bara att jag får nya jobb hela tiden, så jag får aldrig ens tid till att bygga mitt egna hus. Du har ett nytt jobb här. Ja, nej, men då säger inte jag det jobbet jag vill ge dig då tills du är klar. Du kan ju säga vad det är. Ja, ifall du hänger med här, det är inte långt iväg, det var precis över stallet. Jag ska ju med ha ett hus. Och jag tänkte om du hade kanske kunnat designa det. Jag har licens ju. Ja, visst. Jag hade tänkt ha det här. Och det behöver inte vara jättestort. Tänk dig så stort som borgmästarens hus ungefär, max liksom. Okej. Okay. Ja. Men hur mycket mynt skulle du ha för det i så fall? Bara så här. Jag är lite osäker hur mycket jag skulle ha för Kantos kasino. Jag får med typ 3 rent guld eller något sånt där. Och 3 rent guld, det är väl 9 mynt. Här, eller hur är det? Så är det va? Ja, jag tror det är 9 per... Ja, precis. Ja, men gör så, hör av dig när du blir klar, om det är imorgon, om det är om en vecka. Alltså sen när du känner dig typ, nu har jag tid liksom. Så kan vi ta det då, för det är ingen superstress. Jag har rum på salonen så. Ja, just det. Lugnt. Kanon då. Stort tack. Sprain? Nej, det är jag. Ah, okay. Sprain är nere i gruvan och hugger koppar. Ah, okej. Okay. Jag tänkte köpa en kikare. En vadå? En kikare. Vet du hur mycket en sån kostar? Ingen aning finns. För att jag använder inte min just nu, så du hade kunnat ta den av mig, så köper jag en ny av Sprain om du köper den för samma pris. Men ta den här så länge, och så kan jag få tillbaka den när Sprain är tillbaka, så kan du köpa en ny. Okej, okay, vill du ha guld nu eller? Nej. Ha den nu tills Sprain kommer tillbaka. När han kommer tillbaka kan du ge mig den. Så har den där så länge. Okej, tack så mycket. Varsågod. Då har vi det fixat. Då ska vi kolla in mitt bygge igen. Kasino alltså.
Så här kommer vi börja grävas en hel del. Får vi inte om jag nästan bygger bara själva husdelen så får Kanto i så fall göra grävande typ. Åh nej. Mm. Fick du också föremålsramar av dem? Åh, oh, Spren. What? Nej. Va? Hur mycket kostar kikare? Mm. Kikare, 8 guldmynt. 8 guldmynt. Vi har chips också. Jag fick låna chips nu, men jag skulle vilja köpa en och så kan chips få tillbaka den. Vad ska höras? Ja, vill du köpa en nu? Släng upp en. För mig och höras. Hörde 8 guld. Jajamän, det har vi en kikare. Ja. Det är din business. Ja. Pengar. Vem vill ha pengar? Den som du känner för att kasta på. Ja, men här. Alla av er tre. Ja, av vi tre. Alltså. Här kräften vill jag Han med jättestor hatt. Oj, nu fick jag upp den. Han med stor hatt och han med svart hatt och jag med svart hatt. Jag måste bara fundera så att jag har allting liksom korrekt. Ris. Jag är ganska säker på att jag kan lita på. Han känns som att jag kan lita på. Kia är jag också ganska säker på att jag kan lita på. Jag tror nog den jag kan nog mest lita på är Plankis faktiskt. Eftersom att han har ju hela liksom mormor för grejen. Och de bytte faktiskt ut. Vad heter de? Jag måste låtsas som att jag bygger. De stirrar i mig just nu. Jag måste låtsas som att jag bygger. Builder, she can do it. You. Jag vet att kraftarna går på bygga. Kraftarna har inte nog med jobb. Nu har jag kraftan, vill ha mer jobb? Fan kraftan, bygg mer! Vill du bygga till? Bygg mer kraftan! Bygg! Jag går tillbaka hit. Vänta, två var. Åh, kraftan! Är du här? Är du glad med ditt bygge? Vill du ha ett nytt bygge? En så. Ja, en sån jag, du var det. Ja. Perfekt att jag hade tre stycken på. Jag är typ färdig med det jag kan göra. Tack. Då sa ju en sån. Kolla inte bakom mig just nu. Det är en annan person. Tack så mycket. Då sa en sån. Det är sant. Bra betal. Wait, det var någon som bara gav mig tre. Jag måste kolla min lista bara på jobb. Hallå. Marcus, Hult. Jag får skylla dig själv. Mitt jobb är lätt. Okej, jag kanske kan försöka. Vilka andra här har jobb till kraften? Kraften jag kan jobb skaffa dig. Jobb till kraften. Om ni har någonting ni vill ha uppbyggt så antar jag. Jag behöver en jättehög ton ända upp till himlen. Jag för fan inte ens strukturell teknologi, vad är det för fan? Ja, men kraftan löser det. Lös det, va? Gör det med plankor. Jag är bra lite med guld. Så om du skaffar ett rent guld till mig så kan du få 8 mynt. Oj. Det låter verkligen arkitektuell. Nej, men jag har ingenting som behöver byggas upp, okej? Okay? Det låter som en scam för mig, men... Ja. Nej, det är ingen scam. Jag skulle faktiskt kunna, om du har tid nu, att kolla mer detaljer på det du vill som jag ska bygga. Oh! Ja, fan, det kan jag. Jag ska bara gå och lägga mig först. Vi tar ditt jobb sen. Min första tanke var att jag kanske skulle ha det här bak så att jag kan... göra, koppla ihop salonen med den delen också. Okay. Men då måste jag typ bygga den in i väggen lite grann och det är lite segt. Vad var det exakt du ville ha
uppbyggt. Kolla här. Tänk dig att det är en fyrkant. Okej. Okay. Typ så här. Ja, jo. Det är väggar mellan de här. Ja. Vi saknar lite teknologi. Och sen finns det en inre fyrkant. Mm. Ja, får se när vi... Som också, så att det blir att här emellan då så är man inomhus. Med tak och allting ovanför. Okay. Men just här i mitten så är det öppet igen. Okej. Okay. Så det är liksom som en innergård liksom. Så det ska liksom vara tak liksom runt så här. Och ja, sen är det hål i mitten liksom. Exakt, då tänkte jag här i mitten då. Där kan man stå och träna och typ ha kanske en range där man kan skjuta med revolver på pricktavlor och sådana grejer, du vet. Okej, okay, ja. Så att den kanske ska vara till och med lite längre i ena riktningen. Du får nog markera ut liksom själva ytterkanterna av hela byggnaden. Så jag vet liksom hur stor den ska vara. Ja, men jag tänkte det. Jag kan ta och börja bygga upp själva basen lite grann. Ja, så att man får en lite mer visuell representation för det. Yeah. Så kan du göra andra bygget så länge, så tar jag och hör av mig när jag har gjort det. Yeah. Har du möjlighet även också att liksom skaffa all trä för detta? Jag har ganska mycket trä. Jag har bara inte ekträ, så jag måste nu skaffa det. Men det, jag kan fixa det. Okej. Okay. Yeah. Då, då tar jag nästa person. Ja, gör det. Vem är det som spelar munspel? Ja, vad fan. Ja, ja. Det är en ny kaktus i mitt egna hus. Tavlar bara. Hej! Tja. Är du upptagen? Nej, just nu så är jag ledig. Åh, så du kan hjälpa mig? Ja. Det är ju asmysigt. Åh, nej. Kom. Lycka till, Kassan. Ha det bra. Tack. Jag tror inte att detta jobbet är så krävande för... Jag typ bara ska hugga ett utrymme här under för att man ska kunna komma ner hit till basstället. Okay. Vi har ingen annan plats. Vi ska bara hugga ner under och skapa ett utrymme. Sen vet jag, är det bra på inredning? Alltså, bra vet jag inte riktigt. Men... Jag ska göra ett spa där nere. Ja, okej. Alltså... Mm. Annars kan du bara hjälpa till med att gräva ut och bygga väggar och sånt. Ja, det kan jag göra. Så kan du inreda. Det blir nog bäst. Mm. Jag har inte sagt hur mycket man får ta för jag vet inte hur mycket jobb det är. Alltså detta är ganska simpelt jämfört med de andra jobben. Jag vet inte vad du har fått betalt för de andra. För salonen så fick jag bara snälla ord. Från Marcus. För Cantus Casino så har vi typ inte sagt något pris. Jag tror typ 3 eller 4 rent guld. Men hans casino kommer ju vara ganska stort också. Så. Hult tror vi sa 1 eller 2 rent guld. Så det är ett sånt här arbete kanske bara typ lite guldmynt kanske. Jag visste inte att jobben var så billiga. Jag antar att jag är väl lite för snäll kanske. Men, men ja. Knack, knack. Kom någon in? Okej. Okay. Hallå? Hallå, finns det någon i butiken? Ja, där kom du. Nej. Vad? Kunde man kunna få beställa matchande skomerch? Ja, det kan du få göra. Jag vet inte hur man gör mormor och morfar merch på skor, men... Vill han ha mormor och morfar skor? Ja! Hur tror du sådana skor ser ut? Det var lite coolt egentligen om typ... På en typ vänster skon så är det mormor och på höger skon är det morfar. Men när vi ser ut så pixliga så vet jag inte hur det är möjligt. Nej. Hej. Tjena. Du fick en kund i huvudet. En kund bara ramlar rakt i huvudet.
Vi fixar spat. Oj, så här under marken spa grejer. Ja. Det här är det här kommer. Eller hur blir det bra? Nu kommer inte jag se upp alltså. Ja, okej. <okay. laughs> Ja, det är... Måste köpa någonting. Ja, ja, jag är hemma här i hörnan då. Välkommen till min hörna. Tänkte... Har du en hörn? Du bär runt på en... min hörna. Du bär runt på en mormor och morfar tala i alla fall. Ja, jag ville göra det så hemma som möjligt liksom. Ja. Det är bekväm. Hade någon letat efter dig ifall du på riktigt satt fast här? Du, jag vet inte. Helt ärligt. Jag har ingen familj i den här byn. Varför lät det där lite som ett hot? Ja, men jag du är läskig nu. Kommer jag någonsin komma ut? Jag funderar ju bara på att låsa in slim. Vad fan? Här är ju för fan kraften ju. Varså. Ja. Solljus. Alla letar efter kraften. Ja, men alla letar efter sprayen också. Inte med jobb. Det är kraften, jag har ett jobb för dig. Okay. Fly när ni kan, fly när ni kan. Är det samma jobb eller som vi fått innan? Ja, det är samma jobb, ja. Okay, det är inte fler jobb. Okay, han har jobbat för mig. Brinn är här gratis. Men vad gör sprayen då? Vad han har fått för mycket jobb? Fly när du kan! Går ni här, kommer du aldrig ut. Men... Jag har varit här i timmar. Men vadå, vi kan ju bara klättra upp. Jag menar. Jag väljer den här hörnan. Den här hörnan är min. Kom in i närheten. Vänta, jag har en båt på mig. Var är ni? Vad är ni? Vi är här. Vi är fast. Ni har låst in oss. Ignorera dem. Hjälp. Det är hopplöst. Vi kommer aldrig komma in. Japp. Det där var för knappt att inte jobba. Frihet underbar. Yeah, let's go. Snabbt. Ut. Luftkraft. Ja, just det, vänta. Du kan få en stege. Det är lugnt, du har ju fortfarande kraften där. Men det är kraften kvar. Nej, jag måste ge mig kraften. Jag behöver för att bygga ett hus. Han ska bygga kasinot ju. Ta tätt för. Kaptan är min enda kompis. Vänta, är Kanto med den igen nu? Nej, jag är Kanto uppe. Uppe. Ja. Men Kaptan verkar som att han vill vara där nu. Vad fan? Jag håller på att jobba just nu. Ja. Han är betald kompis. Hur många projekt har du samtidigt, Kaptan? Ja. Du kan få betalt. Hur mycket vill du ha betalt? Alltså, jag vet inte riktigt. Vad är detta med? Jag vet inte, 7-8 guldmynt. Och sen efter detta är det adjö, för då vill du inte vara min kompis. jag kan vara din kompis. Varsågod. Tack. Jag kommer besöka dig här. Bra. Nej, vänta, jag ser inte ner i skolan. Oj, på väg ner. Oh, vill du stanna? Varför verkar du vara rädd? Jag vill inte bo i Sprainsöna. Du kommer besöka dig. Du låter rädd. Nej, jag vill bara inte bli inlåst som Sprain. Godnatt allesammans. Godnatt. Ja, godnatt, godnatt. Hej då. Putter in hela vägen. Godnatt. Nästan. Aha. Ja, jag får ligga där. Vi har samlats här idag för att säga godnatt. Ja, godnatt. Okej. Vad är godnattsagan då? Det var en gång en cowboy som red ut i natten och så gick han och la sig. Och så somnade han gott och vaknade nästa dag och träffade sina vänner igen. Men ja. Okej. Lycka till. Var bor du? Just det, du bor där inne. Jag bor där tillfället i mitt hus. Ja, just det. Ja. Som aldrig blir klart. Bygger du där borta? Ja. Det finns ett hus där borta typ utan väggar. Men
Jag blir aldrig klar med det. Ja, jo, men det som ligger bakom Kias där, eller? Exakt. Men jag blir aldrig färdig med det för att det är så många som vill ha jobb. Eller så många som vill ha uppbyggt hus. Ja, du får lycka till med det. Får du jobba på det imorgon. Ja, godnatt. Godnatt.